Teknikföretagens nya prognos för 2015 visar på en dämpad produktionstillväxt, fortsatt nedgång i antalet anställda, och bakgrunden till det här är att vi är i en internationell miljö där man förväntar sig en svag tillväxt och där det är mycket osäkerhet, stora krafter i rörelse med valutor och så vidare.